Det kommer nog gå vidare till sista avdelningen och det är inte avdelning som helst, så ska alltså alla in på golvet. Vi rensar ju naturligtvis undan en hel del här innan vi kan släppa in alla kårerna. We'll be right back.
Så då, då så har vi gjort alla framträdanden och vi kommer att ha en liten avslutning här och vi delar ut pokal och pris, poäng, summor kommer att komma här. Men jag lämnar först ordet över till våran eminent motordrivkraft här på Ullevägsgymnasiet, Egil Göry. Ja, tack så jättemycket. Det har varit två helt fantastiska dagar. Vi är väldigt glada att vi från Hulbäcksgymnasiet har tagit över den här stafettpinnen och att vi hoppas via det här Slagverkscentrum Väst får fortsätta den här traditionen många år framöver. Innan jag börjar gå vidare här och presentera olika så måste jag faktiskt lyfta fram tre personer här som arbetar här på Hulbäcksgymnasiet på vårt estetiska program i våran slagverksinriktning. Och jag är jättestolt över de här tre oerhört duktiga pedagogerna. Och det är Per, varsågod kom fram, Per Björkqvist, han jobbar här. Christian Nilsson, varsågod kom fram. Och Kjell-Åke Ingen. Utan dessa tre herrar så hade våran slagverksprogram här på Hulbäck inte varit så mycket. Stort tack för ert engagemang. Och då ska vi gå över till prisceremoni och då är vi jättestolta och väldigt glada att vi har två av våra högsta politiker här i kommunen som har kommit hit ikväll och deltagit och lyssnat och nu ska vara värdar för detta. Vi har kommunstyrelsens ordförande Anette Eisenman Wikström, en applåd! Och vi har kommunstyrelsens vice ordförande Mats Werner. Och väldigt roligt att ni är här och får se det här eventet här på Hulbäcksgymnasiet. Och kanske att någon av er vill säga något. Tack så hemskt mycket för den applåden. Det är sällan man får den före, kan jag säga. Det är jätteroligt att vara kommunstyrelsens ordförande när man kan vara så stolt över den verksamheten vi har. Vi har världens bästa Hulbäck. Vi har världens bästa lärare och vi har absolut världens bästa elever. Det är en riktig fröjd att få lov att avsluta en vecka, eller varför inte säga påbörja nästa. Man har lyssnat på allt vad ni har åstadkommit. Och det är så fantastiskt att se att musiken förenar länder, språk, ung, gammal, kort, lång, pojkar och flickor, män och kvinnor. Tack så hemskt mycket! Och det mesta är redan sagt. Jag instämmer med alla tidigare. Det är ju fantastiskt att man får folk från USA, Holland, Danmark, Gislaved, Falköping och alla andra ställen jag har glömt att nämna, att de kommer hit och är så fantastiskt duktiga. Och jag tänker på alla de ledarna, frånsett lärarna här, som lägger ner så otroligt mycket tid år efter år och tränar nya människor, nya ungdomar som gör en sån insats. Det är väldigt imponerande att inte ge upp och jobba vidare. Barnen kommer och blir vuxna och försvinner och det kommer nya. Och ändå så fortsätter dessa. Tack allihopa. Bravo. Då går vi vidare och då riktar jag mig här och då vill jag säga stort tack för att ni är. Jag vill kalla fram ledarna ur respektive kår. Så gör vi en cirkel här. Så ska ni få ta emot priser utav kommunledningen här. Välkomna fram. Vi tar... ja, varsågod. Det är bara att kliva framåt så blygsamma nu. Det är så här att vi har haft tävlingar och domarna har dömt. Och så ska det vara. Ingen har någon chans att tycka något annat. För nu är resultatet i min hand. Virvel då. Nej. Eller vad är det man brukar göra? Resultatet har kommit i min hand här nu. Guldkuvertet brukar det vara.
Vi ska dela ut pokaler till de som har deltagit i detta, och vi börjar med att dela ut pokaler till de som har varit med i Tatoot. Och vi börjar då med, i nämnd ordning, vi börjar dela ut från kommunstyrelsens ordförande till grannkommunen Mölndal. Därefter går vi då vidare med arghet och troligt. Mats Werner, vet du vad du ska dela ut priset till? Jo, nämligen till Mats Werner! Och så tar vi kommunstyrelsens ordförande igen och delar ut till våra vänner i Göteborg, Göta Lejon! Till de tävlande, och vi börjar då med prisutdelning i Junior Concert Class, och kan ni gissa vem som vann där? Det var fruktansvärt jättespännande. Alla hamnade på samma poäng, nämligen Mölndals Trumpkår! Så går vi då vidare till den klass där det var flest tävlande. Och det kan hända att kåren har läst prelims, vem som hamnade på vilken position. Det bär mig emot att säga sådana här positioneringar, men det är en tävling, ändå tävling. Och vi har en stand-in istället för Hinnerup, för de var tvungna att åka till Danmark. Så att när jag ropar upp Hinnerup så tar då Minidrums-ledaren Martin Lillberg emot detta pris. Så då börjar vi på femte plats med 55,75 poäng. Så har vi Hinnerup Kvarden. Så har vi väldigt jämnt här. På fjärde plats med 60,50 poäng har vi Mölnlycke Drum Corps. På tredje plats med 61,5 poäng har vi Hyllershaks. Vann Gislaved, 2013 vann Göteborg. I år på andra plats har vi Gislaved Brilliant Drum Corps på 62,75 poäng. Alltså 69,5 poäng Göteborg Drum Corps. Sen har vi då också European Marching Class, som döps om från och med nu till A-class. Två tävlanden på andra plats med 43,50 poäng Göta Lejon Drumline. Vinnare i A-class är våra vänner från Danmark på 77,5 poäng, Nuclear Devils! Och så har vi det fruktansvärt svåra att utse vinnaren i International Marching Class, som numera heter Open Class, ja. Och gissa vilka som vann där?
på 76,67 poäng. Jo, nämligen God Motion! Egil, han är väldigt duktig på att fotografera. Vill du stå där uppe eller? Ja, ska du inte stå där uppe då? Tror du att du får med alla? Det var han som var den bra fotografen. Så att han får välja. Då kör vi så. Då all, ja, du menar de här. Ja, då är jag med. Då så samlar vi upp oss för en fotografering. Men innan dess vill jag bara som representant för föräldraföreningen Drum Corps överlämna den här blombuketten till den här fantastiska mannen. Ni vet väl att han förra året vann Kungliga Musikaliska Akademins pris som årets pedagog. En stor applåd! För utan Per hade ju inget av detta varit möjligt. Han är en otrolig eldsjäl. Varsågod Per. Kommer du ihåg det? Ja, det är det. Jag kommer ihåg att vi skulle träffa Paula Malmborg på tåget klockan 9, 3 timmar efter att vi hade slutat festa. Ja. Hon ringer 5:09. 5:09. Då säger vi tack till alla som har kommit hit och på återseende. Hope to see you again. Och alla kårer som undrar vad ska jag göra nu, ska vi bära alla instrument tillbaks där de ska vara. Varsågoda, vi är väl klara lite tidigare. Hej då! Är det inte betalande den här pickan? Men visst är det bra en bank? Och domarkritik kan gå till gatan för att prata med domarna som sitter där och väntar. Vi gjorde rätt att prata med domarna. Jag tror det. Martin! Martin! Det är så